Hej, jag heter Björn. Välkomna till min tvättstuga. Jag har nyligen flyttat med min familj från landet in hit i stan. Det för med sig en massa positiva saker. Bland annat ett rikt kulturutbud med mera. Någonting som jag och min fru har börjat att helt plötsligt diskutera, det är ju tvättstugan. Tvättstugan i huset, där tog det lång tid att torka tvätten. Här i denna moderna tvättstuga så går det på halva tiden. Om vi bara hade vetat att man kunde sätta in en avfuktare i huset så hade det varit så mycket bättre. Men nu åtnjuter vi det här istället. Och varför är det bra? Vi får ju halverad torktid. Det blir lättare att stryka kläderna. Och inte minst så räcker ju tvätttiden till också. Så från mig till er, det är härliga tider i tvättstugan.